tredje advent. Hoppas att ni har hämtat lite kaffe och hänger med oss hela vägen fram till klockan 11.30. För vi har ett så fantastiskt mysigt och härligt program idag, eller hur Jessica? Verkligen. Blenda som ska sjunga lite senare, repade precis. Mm. Och vi ska baka julgodis. Ja, och det är ju någonting fantastiskt tycker jag ändå med att baka julgodis. Jag minns det som det bästa med hela julen när jag var liten. Och det behöver ju verkligen inte vara komplicerat. Nej. Man kan ju verkligen så här... Idag kommer jag visa jättemånga så här, väldigt enkla recept med få ingredienser så att man hinner liksom göra det här. Och jag tycker man ska ändå göra något julgodis. Ja, för det är det som är den stora utmaningen de här dagarna. Mm. När det är bara en vecka kvar till julafton. Det är så himla mycket som ska hinnas med. Ja. Man ska jobba, och ska man köpa julklappar och det ska, granen ska pyntas och allting. Ja. Så godiset känns som att det kommer lite i skymundan tidsmässigt. Ja. Men oj vad man värdesätter det sen, ja. När man väl är ledig. Ja, men precis. Och också tycker jag att det är det man minns från man var liten. Ja. Att det var hela julstämningen sitter ju någonstans i det där. Liksom. Så att det är ett... Det tycker jag inte man ska missa. Bara gör någon liten grej. Nu har jag börjat här med viner nougat. Oh. Och vi pratade ju precis här om kärleken till nougat. Alltså det är ju någonting när man biter igenom nougat och det är det här mjuka. Och just viner nougat, då blandar man ju upp nougaten med rostade mandlar och lite mörk choklad. Så den blir lite fastare. Det är det som gör vinen i nougaten. Men exakt. Minns du första gången du åt choklad, Jessica? Choklad minns jag, men framför allt första gången jag åt nougat. Aha. Jag kommer ihåg att jag gick hem till mina föräldrar och var så här... Jag har varit med om det sjukaste upplevelsen. Jag tyckte det var så häftigt att det är den här hasselnötssmaken och så den här mjuka konsistensen. Och de var lite så här, ja du har ätit nougat. Det är inte det. Varför har ingen berättat? Jag kan verkligen totalt känna igen mig. Ja, det är fantastiskt. Ingen har berättat det. Men det här som vi gör idag, alla recepten finns ju på köket.se. Och det här är dina favoriter från julens godis. Det är det, precis. Godis. Och det som händer i den här lilla grytan som ser lite konstigt ut just nu, det är att jag har... socker, vispgrädde och lite smör. Och sen är det marshmallows som jag smälter ner här. Kommer ha i choklad och snabbkaffe. Så blir det en kaffefudge. Oj! Och det är så här, de här julgodisarna, man behöver inga, vad heter det, alltså termometrar, ingenting liksom. Nähe. Inget kan gå fel. Ja, det här är ju jätteenkelt som alla verkligen kan göra. Annars kan ju knäck och sånt och cola, det kan vara lite lurigt för att man behöver... Jag älskar att du är så 100% Jessica. Det är så snabbt, det är enkelt och inget kan gå fel. Nej, precis. Ja, men man orkar inte göra julgodis och så är det så här, blir det fel. Och så har man lagt massa timmar som man egentligen inte har. Nej. På någonting som bara strular. Där smälter du alltså både mörk choklad och nougat. Exakt. Nu, jag smälter i vattenbad. Man kan absolut smälta i mikron, men jag tycker lite så här... Känslan försvinner då. Mm. För det är ju det här lite som är härligt att stå och röra och titta på. Ja, allt det bränner tycker jag om man försöker smälta i kastrull också. Man ja, inte har någonting ja, men precis. I. Man kan smälta i kastrull. Vi kommer göra tryfflar sen, saffronstryfflar. Och då kokar man upp grädden. Och då kan man ha i chokladen där i. Och så kan det smälta. Men här ska vi inte ha i något sånt. Så vi ska göra godis hela morgonen? Hela morgonen blir det godis. Får man smaka under loppets gång? Det kommer bli så mycket godis. Alltså. Är det så? Så det kommer man få smaka hur mycket man vill. Men när brukar du börja göra ditt julgodis? Alltså grejen är att eftersom jag gör så enkla grejer. Vi var på en julmiddag igår. Och då gjorde jag liksom 7 sorters julgodis på en halvtimme. Oj. Så att det är inte tidskrävande om man bara liksom gör lite så här. Så att jag brukar göra det typ nu, sista veckan här. Men gjorde du det som en gåva till värdparet? Ja, eller var det var du lite som en happening på den här julmiddagen? Nej, men det var lite knutkalas. Okej, jag förstår. Så det var vår uppgift kan man säga. Ja, vad gott. Jag känner att jag har valt helt rätt söndag och jobbar. Verkligen. Fantastiskt, Jessica. Det ska bli så gott. Vi ses lite senare. Det gör vi. Nu ska vi gå över till Jessica som ju lagar sina favoritjulgodisar. Precis. Hela morgonen. Fin tanke, eller hur? Tänk att öppna upp sitt hem, Jessica, för människor som man inte känner. Det kommer ju bli den roligaste julen, tror jag. Det är ju det alltså, julen handlar om, ja. Verkligen. Det är ju gemenskap och att kunna dela med sig till precis. De som inte kanske och om man ska bort på någon slags julfirande, då är det här supersnabbt och supergott att göra. Man bara tar vit choklad och sen så strösslar över lite krossade polkagrisar så här. Och så låter man det stelna. Ja. Och så låter man det stelna i kylen. Sen kan man bryta upp det eller servera det liksom så här. Ja, då blir det som en kaka. Ja, exakt. Ah. Och det är liksom... man har ju knappt gjort något, men det känns ändå lite hemlagat. Men hur tjockt lager bör det vara alltså, för att det inte ska gå sönder på en gång? Tycker jag. Aha. Alltså, det är gott om det är tunna, krispiga bitar. Men den ska ändå hålla ihop om man då ska ta med den någonstans. Hur snabbt stelnar det? I kylen på någon halvtimme kanske. Ja, så jag måste förbereda lite i alla fall. Ja, men precis. Och det är det lite som är med julgodis. Det är väldigt snabbt, men
Sen så behöver det ofta tid att stelna. Så att man ska inte göra det samma dag inte som man ska ha kvart innan man ska gå kanske. Precis. Och sen så saffranstryfflar. Tryfflar är otroligt enkelt att göra. Och det är bara att koka upp grädde. Nu har jag haft i grädde och saffran här. Mm. Och lite honung. Och så i med choklad, det är vit choklad. Och så låter man det smälta. Sen i med en liten klick smör, stelna i kylen. Och så tar man en sked och rullar till små tryfflar. Hur ska man tänka när man väljer choklad? Spelar någon roll, Jessica, eller kan jag ta den billigaste? Alltså det kan man ju göra, men den eftersom det görs på den här chokladen, det kommer smaka den chokladen du har som i. Det är, ja. Så att, tycker du att den är god och äta som den är, så kommer den också bli god i. Liksom. Man kan inte trolla bort smaken. Man får det man köper. Ja, exakt. Så då får det här smälta ihop här. Och det blir så otroligt vackert och smakar ju lussebulle liksom. Sen, det som jag alltid gör är ju ischoklad. Det är min absolut favorit. Det är så gott. Ja, så jag har smält sån här kokosolja. Mm. Ser ut som vatten. Blir jättevarmt, så inga fingrar i här. Och sen ner med chokladen. Och sen är det bara röra om och så är det klart. Så att ischoklad är ju liksom... Ja, det var inte så svårt. Nej. Så smälter det där och sen ner i formar då. Ja, precis. Och det är väl egentligen där man kan få lite... Ja. Psykbryt, okay. Om det liksom, du vet, när man ska hälla ner om det inte. Men en liten kanna eller någonting. Mm. Så du kan få ställa ut de där formarna där på fatet. Och det blir så himla vackert, de här folieformarna. Och där, jag vet att du förespråkar att vi ska göra eget. För ischoklad brukar ju finnas på vissa ställen att köpa för en väldigt billig penning. Men då... Precis, men alltså, om man någon gång har smakat hemgjord ischoklad och sån köper ischoklad. Det är två helt, det är som helt olika grejer. Det går inte ens att jämföra. Jag tror jag aldrig har smakat egengjord ischoklad. Är det sant? Nej, du är inte usel. Men nu vet du hur enkelt det är. Jag är ganska usel. Nu när du visar hur enkelt det är. Jag känner att jag har inga ursäkter. Nej. Vi började med att prata om det, Jessica, hur enkelt det faktiskt är. Precis. Och grejen är att man ska ju bara göra... Alltså man ska lägga energin på rätt ställen. Så att så här, man behöver ju inte göra 18 sorters julgodis. Man kan göra en sort. Och så är det jättetrevligt. Sen kan man köpa lite skumtomtar och lite annat färdigt och blanda ihop det, så blir det jättehärligt. Åh, vad gott. Jag ska så sno en skumtomte alldeles strax. Först ska jag berätta vad som händer snart i programmet. Jessica, hur går det för oss? Det går jättebra. Nu håller jag på att skära upp den här fadgen som vi började med i morse. Vinen och gatan är klar. Och saffranstryfflan håller jag på att rulla. Ischokladen som vi gjorde där, också klar. Och sen har du fått några jättegoda nötter där i en liten skål. Och då tänkte jag bara visa hur man gör dem. För att tricket om man ska ha ett riktigt härligt... Gud vad bra! För om man vill ha ett härligt godisbord så kan man ju bli så att man äter sött och sött och sött och sött. Och då kan det vara trevligt att bryta av med något salt. Ja, för det här var lite sting i. Ja, precis. Så då tar jag bara hasselnötter, med eller utan skal. Gärna utan om man hittar det. Mm. Vad heter det? Lönnsirap. Lönnsirap. På med ganska generös, ja. Ganska generöst, som alltid. Bra, Jessica. Och sen är det här rökt paprikapulver. Jaha, är det där häppan kom från? Precis. Och du eller gör den här lilla... plocka bort locket. Det är den här lilla rökigheten som kommer från det. Men sen så har jag också cayennepeppar. Och där får vi lite hetta, men det är bara lite grann så här. För att det är lite schysst. Och så salt. Blanda ihop det här in i ugnen i 5-10 minuter. Och sen blir det de där då. Så det är ju supertrevligt tillbehör också. Men det gick ju på under en minut att förbereda. Ja, alltså exakt. Allting är väldigt, väldigt snabbt. Men hur gör du för att de inte ska klibba ihop till en enda stor nötboll? Jag blandar ihop det här och sen så bara sprider ut det på plåten. Mm-hmm. Och då karamelliseras ju det här, så de är ju krispiga. Mm. Så sen kan man ju bryta dem isär, men inte röra när det är varmt. För det blir så blanda ihop och sen så sprid ut det innan du kör in. Hur länge är ugnen då? 5-10 minuter. Beror lite på hur effektiv ugn man har. Men det ska ju vara krispigt, liksom, karamelliserat, inte sockrigt. Tryfflar är jättelätt att göra. Den här smeten gjorde vi innan. Bara koka upp grädde, ner med choklad. Man kan smaksätta hur man vill. Och så rullar jag bara i liksom, med händerna så här till bollar. Mm. Och sen i socker eller kokos eller vad man nu vill täcka dem med. Vad är det där för något? Är det där är rörsocker. Och det här är en så otroligt fin gå-bort-present också. Eller bara servera till kaffet. Jag tycker det är himla liksom kul grej att göra för att det är så enkelt. Det ligger ju så mycket kärlek bakom just tryfflar. Ja, men det låter ju mer arbetat än vad det är. Och det tycker jag alltid är superbra. Och orkar man inte stå och gegga så här så kan man ju hälla smeten i en form och sen ställa i kylen och skära sen istället i ett rutnät. Mm.
Det funkar ju också. Men det är ju lite mysigt att stå och pilla. Ja, jag tycker tryffeln ska ha den där formen nästan. Ja. Klassiska, runda. Och så ska man, nu gjorde jag ganska stora, men jag tänkte precis säga tricket är att inte göra för stor. Men det är jul också. Ja. Det kan aldrig bli för stort, tycker jag, när det handlar om choklad. Nej, vad bra. Exakt. Och sen så nästa gång då ska vi smaka av allt det här som vi har gjort. Och jag har ju faktiskt lagat allting på riktigt här under morgonen. Så att det är ingenting som tar lång tid. Och det Nej, det kan vi verkligen intyga. Ja. Jag har tagit med dina favoriter, gjort dem från grunden. Och det är så kul, varenda reklampaus så är alla framme här. Ja. Och jag vet vem som är värst, det är jag erkänner. Ja. Den där skumtomteskålen, den var liksom helt ja. Och sen så har full jag ett, förut. Nu är den bara halvfull. När vi ses nästa gång så är ett sista trick. Om man verkligen inte orkar göra julgodis så kommer vi göra en godisbricka som är, om man tänker sig, en charkbricka fast istället med sötsaker. Så att alla får göra sitt eget vid bordet. Ja. Och sen måste du tänka ut om du bara skulle få välja en grej från julgodisbordet. Mm. Det jag alltid gör är ju ischoklad och den här fudgen. Det var två. Okay, men fudgen då, för den är mest arbetad och den har jag gjort i säkert 15 år. Mm. Den är liksom, den förväntar sig folk på mitt julbord. Alla dina fina recept finns ju på köket.se. Då kommer vi tillbaka om en stund och får smaka. Det får ni gärna göra. Tack snälla Jessica. Tack. Jessica, berätta, du har bullat upp en liten julgodisbuffé här. Exakt, jag har gjort supergott och supersnabbt julgodis. Ja. Det är saffranstryfflar, polkabräck, alltså vit choklad bara med krossad polka, ischoklad med apelsin, vinenogat, som alltså är nogat, mörk choklad och krossade hyvlad mandel. Sen är en fudge som jag gör på marshmallows, som man liksom smälter. Och så rostade nötter med paprika och cayenne. Ja. För att man måste ha någonting salt att bryta av med. Ja, men det ibland. Måste man ju nästan ha. Ni är så lydiga, ni bara står och väntar på att jag sett varsågod. Framförallt har du lyckats bra med skumtomten. Ja, men, det var jättepilligt att få till. Du, Henrik, varsågod att ta. Henrik, jag har hört av säkra källor att det inte är så svårt att övertala dig att få smaka julgodis. Allt utom grejer med dadlar i. Okej, där går gränsen. Ja. Annars i övrigt så hugger jag in mer än gärna. Jag har också hört att du brukar komma hem med sånt där julgodis som ingen annan vill äta. Ja, men det är perfekt. Man köper sånt man bara själv gillar och så sitter man där med påsen, ensam på kvällen. Jag har ju så tur, jag älskar de här marmeladgodisarna som ingen tycker om. Nej, de är inte goda. Alltså, jo, de är fantastiska. Nej, tantkulorna, snorbollarna. Linda, vad brukar du äta för julgodis då? Jag gillar väl det här knäck, tycker jag är jättegott. Det är gott. Den vanliga, ja. Kolor. Elton? Jag har ingen som sticker ut. Jag instämmer, tror jag. Mm. Choklad överlag tycker jag är gott. Ja. Mm. Och jag måste bara flika in. Om man inte orkar göra julgodis, då kan man göra som det här i mitten här. Att man tar nougat och marsipan, lite torkad frukt, choklad, alla goda grejer. Så man fram det som liksom en charkbricka fast med godis. Så kan man liksom göra sina egna små Mozartkulor eller vad det nu är. Medan man liksom sitter och pratar och hänger. Och då ska jag skära mandeln. Ja, men man skär, skär, man, ja, men ta, skär en bit av den. Ja. Kanske lägg på lite, skär en bit av nougaten. Lägg på lite choklad. Alltså att man kan man göra lite olika. Ja. Allt eftersom. Mm. Jag hörde innan här att du älskar marsipan bara som det är. Så jag älskar marsipan. Jag behöver inte göra något mer. Men är det något av det här som absolut inte går ihop då? Eller ska man bara testa och juxa som man vill? Juxa som man vill, tycker jag. Mm. Och det som är roligt med just det här julgodiset. Här behöver man liksom inga termometrar. Eller det finns liksom ingenting egentligen som kan gå fel. Så att det här kan ju liksom barnen göra själva. Det är väldigt enkla grejer. Jag kör den här. Ja, gör det. Däremot så här, Coca-Cola och knäck och sånt, det är lite mer avancerat. Och då tycker jag det är bra om man har en stektermometer om man ger sig på de grejerna så att man får upp temperaturen rätt. Och så. Och vilket är din favoritgodis, Jessica? Jag är väldigt svag för nougat. Så jag tror jag kör på vinen och gaten. Men ischoklad när den är så här helt kall är ju också den magiskt. Där var ju ljuvligt god, vinen och gaten. Ja. Den var inte heller svår. Nej. Man rostar ju bara hyvlad mandel. Och så smälter man nougat och smälter choklad. Blandar ihop, häller upp i form. Och det här är ju väldigt fint att slå in och ge bort. Alltså om man ska på någon julfest nu i veckan. Ge en liksom ask hemgjort julgodis. Mm. För det blir ju ofta ganska mycket när man ändå gör. Mm. Så då kan man liksom byta lite emellan. Alltså den här vinen, har du smakat Linda? Nej, jag smakar den här. Det är jättegod. Jessica Frey. Ja. Du är så begåvad. Tack. Mm. Finns det något julgodis som är så här lite överskattat, tycker du? Mm. Nej, men alltså, det finns ju vissa som står och gör till exempel egna polkagrisar. Mm. Och det tycker jag så här, det finns ingen poäng. De blir inte liksom värt besväret. Nej, det blir inte godare av att göra själv. Smart. Ja, så där måste man liksom tänka. Mina fina kollegor, fortsätt ät. Mm. Det är meningen. Jessica, stort tack för att du har varit med mig hela morgonen. Alla recepten finns ju förstås på köket.se.